Hej och välkomna till det här breakout-passet om verksamhetens behov med fokus på dedikerade nät. Nät som är säkra, robusta och högpresterande för er affärskritiska och verksamhetskritiska kommunikation. Och framförallt så är de helt dedikerade till er som kund och era behov och kommer utgöra en viktig plattform för era uppkopplade tjänster. Och som vi har hört tidigare så kommer 5G ha en väldigt viktig roll i våra dedikerade nättjänster. Det kommer innebära att vi får helt nya möjligheter, helt nya förmågor och leverera nya typer av tjänster till er som kund. Med mig idag så har jag även Anne Bast som är Head of Brand Marketing and Communication på Volvo Construction Equipment. Och Anne kommer ge en bild av hur Volvo Construction Equipment jobbar i sin utveckling, ge en inblick från verkligheten hos dem och berätta hur dedikerade nät och 5G spelar in en roll i deras utveckling. Superkul att ha dig med, Anne. Varmt välkommen. Tack så mycket. Hej Andreas. Hallå. Men om vi går vidare och pratar mer vad dedikerade nät är, så är det att de flesta av oss har på sin agenda att utveckla sin verksamhet för att bli mer lönsam, effektiv eller säker med hjälp av digitala förmågor. Och för att få det här att fungera så ser ju vi från Telia att det är väldigt många olika typer av tjänster, partners som behöver samverka i ett ekosystem för att realisera det slutgiltiga värdet och skapa nya möjligheter. Men i botten och grundläggande är att för att få det här att fungera så behöver man ha en riktigt bra, robust och högpresterande konnektivitet i botten som stöttar de andra tjänsterna. Så när vi pratar om dedikerade nät från Telia, vad menar vi då egentligen? Jo, det här är ju nät som ska stötta er affärskritiska kommunikation och det kan vara allt ifrån sensorer ute i verksamheten för att samla in data och bli mer proaktiv i underhåll tills att man vill kunna fjärrstyra och fjärrkontrollera utrustning. Och dedikerade nät är därför anpassat i olika steg beroende på vilka behov man har som kund, både idag och imorgon. I den enklaste formen innebär det att man får helt dedikerad kapacitet och täckning skräddarsytt efter er verksamhet. Det innebär att ni kan förlita er på att kapaciteten finns där och inte kommer användas av någon annan. Sedan kan vi lägga på tillgänglighetsförbättringar och öka robustheten i nätet. Så ni vet att nätet finns där och inte har några svaga punkter i kedjan. Sen kan man ta ytterligare steg och lägga på så att datan, er produktionskritiska och verksamhetskritiska information stannar hos er, nära er verksamhet och nära era IT-system. Den här funktionaliteten kommer även innebära att ni kan få låg svarstid för tidskritiska tillämpningar. Det sista steget och det mest komplexa steget i vår dedikerade nätportfölj är att bygga helt lokala nät åt er som kund. Det innebär att ni får helt självförsörjande och självöverlevande nät. Och det innebär hög robusthet och hög tillgänglighet i era nät. Och ni får även kontroll över nätet. Men som sagt, vilket nät man väljer är helt beroende på vilka behov och vilka nyttor ni vill få ut. Och att jobba med dedikerade nät och använda 4G och 5G för de här syftena är ingenting som vi på Telia Sverige har hittat på. Utan det här är en global förändring som sker just nu. Vi ser fler och fler exempel runt om i världen på att kunder inom industri men även publik sektor går åt det här hållet. Och bara på vår marknad där Telia jobbar så har vi flera case här i Sverige. Vi har jobbat med Södra, Boliden, Volvo och Lundin Mining. I Finland så har vi jobbat med Stora Enso och Konecranes. Och i Norge så har vi kopplat upp tunnelbanan. Med det sagt så vill jag lämna över till Anne. Jag är så glad att du har tagit tid och kan dela mer av information om er. Hur ni jobbar, lite insikter om er utvecklingsverksamhet och testbanan ni har nere i Eskilstuna. Så varmt välkommen Anne och superkul att ha dig med.
Ja, men tack igen Andreas, tack för den introduktionen. Och det stämmer, jag ska gå rakt på sak här, att vi investerar i en ny test- och demonstrationsanläggning på vårt kundcenter i Eskilstuna, där vi just nu faktiskt bygger en bana för helautonoma batterielektriska maskiner, där 5G kommer vara en möjliggörare för mycket. Och jag skulle faktiskt föreslå att vi kan ta en kik där, för vi har lite filmmaterial som vi kan titta på till att börja med. Vi står alltså nu på Volvo CEs kundcenter i Eskilstuna och faktiskt mitt i smeten av den ännu inte öppnade test- och demonstrationsanläggningen, där vi har planen att senare i år kunna testa och visa för våra kunder våra självkörande och elektriska maskiner. Först ut att testas är den helautonoma batterielektriska Tara, som kommer testas på den knappt 2 kilometer långa förprogrammerade slinga inom ett inhägnat område. Från ett kontrollrum kan våra ingenjörer övervaka hela sajten, inklusive laddning, körning, lastning och avlastning. Allt uppkopplat till 5G när banan väl är operationell. 5G är ju otroligt viktigt då när det gäller själva datatransfern, kapacitet, kvalitet och snabbheten. Så för att våra digitala uppkopplade plattformar ska fungera optimalt kommer det att vara avgörande. Stort tack för den introduktionen och insikten. En fråga jag får direkt här, Anne. När kommer den här testbanan vara klar? Ja, det är ju fullt ös på bygget just nu och vi hoppas och tror och planerar för att den ska kunna vara operationell senare i år, under kvartal 4 någon gång. Så då kan vi ta emot kunder där, tänker vi. Vad kul. Och jag tänkte att vi ska börja med att titta tillbaks lite i tiden. Telia och Volvo Construction Equipment har ju samverkat kring dedikerade nät och 5G ända sedan 2018. Då vi gick samman i vårt 5G-partnerprogram och vi invigde även Sveriges första 5G-sajt för industriell tillämpning redan 2019. Om vi tittar tillbaks, hur har arbetet hos er fortskridit från den perioden och vad har ni lärt er sedan dess? Vi har lärt oss massor, Andreas, och vi var ju väldigt tidigt ute då 2019 genom att vara först inom industrin att få testa 5G, och det drog ju massor av uppmärksamhet såklart, vilket var trevligt och lärorikt också. Och syftet här då, det var att testa vilket värde 5G kan addera, framförallt kring självkörande och fjärrstyrda maskiner. Vi jobbar ju med anläggningsmaskiner, så där har vi det är där vi har lagt fokus på testerna. Och vi har testat nu och jämfört både Wi-Fi, 4G och 5G. Och när man pionjärtestar som vi gjorde så är det på både gott och ont. Och sen kom ju pandemin och gjorde nog att vi säkert tappade ett år i utveckling på grund av olika anledningar. Men vi har fortsatt att testa under de här förutsättningarna vi har haft. Och nu i vår har vi kommit igång mycket mer ordentligt med 5G. Vi har tillgång till modem som vi kan sätta på våra maskiner. Och vi testar just nu Tara-systemet som vi såg här på filmen också. Sen kan man väl säga att rent kommersiellt blir det ju sen en successiv övergång till 5G när det blir mer etablerat i världen. Och vi känner en trygghet i vår utveckling att vi har haft möjlighet att testa 5G så tidigt. För vi vet att 5G kan ge oss i princip det 4G också kan då i och för sig. Men med de stora skillnaderna av en lägre fördröjning av video och data och högre bandbredd och större tillförlitlighet. Ja, men vi på Telia är ju superglada att få jobba tillsammans med er och vi har ju lärt oss otroligt mycket också på den här resan. Men jag är lite nyfiken på vad är det som ni får till er från era kunder? Vad är det era kunder vill ha hjälp av er och vilka behov uttrycker era kunder till er? Vad drivs er utveckling av? Och här är det mycket, jag tror att frågan du vill ställa är kring tjänster och services då. Och där tar vi som Volvo-koncern, vi faktiskt har stora ambitioner att vi måste öka den delen av vår affär rent totalt sett. Men det vi främst ser som kunder har ett behov av, det är att det blir lite mer blandade affärsmodeller som absolut då kan kopplas till tjänster. Jag ska ge några exempel, och kunder i vissa segment, de vill köpa produktion eller tillgänglighet istället för att faktiskt äga själva maskinen och köpa maskinen, och inte göra den investeringen. Så att det betyder då att man som kund betalar för det som produceras och Volvo eller återförsäljaren äger maskinen och utför service, och det är liksom en stor förändring. Hyrmaskiner är också en variant som vi ser, som i och för sig har funnits tidigare då.
Sen har vi den digitala världen då som öppnar upp möjligheter med att kunna fronta kunderna genom andra affärsmodeller och genom andra gränssnitt istället för att traditionellt gå via en återförsäljare. Och ett exempel där är ju när vi lanserade våra första elektriska kompaktmaskiner här relativt nyligen, så skedde det via en förbokning på nätet då, där återförsäljarna fortfarande är kvar i värdekedjan på ett sätt. Så det är mycket kring lite mer blandade affärsmodeller vi ser. Det är en aspekt, men sen den andra är ju allting kring digitalisering och uppkoppling. Att ha tillgång till data för att kunna förstå hur man som kund kan göra arbetet effektivare och mer hållbart. Och där ser vi ju att det här accelererar ju radikalt just nu. Det här med vilka tjänster vi kan tillhandahålla som kan hjälpa en kund till exempel att kalkylera deras carbon footprint i ett projekt. Och där går utvecklingen jättefort som sagt. Förut skulle man redovisa utsläpp, men nu ska man liksom ta bort alla utsläpp istället. Och sen lite mer då kring på temat uppkoppling då. En del kunder de har ingen konnektivitet och de skulle vilja ha det som en service från oss också som en leverantör. Och rent generellt kan man då säga att fler kunder vill ha en helhetslösning där leverantören då, oss i det här fallet, ska vara någon form av dirigent av deras totala ekosystem och leverera kanske uppkoppling som en naturlig del av en transporttjänst. Superspännande att höra om hur ni möter kundkrav och den utvecklingen. En annan sak som man ofta diskuterar det är att jobba tillsammans med kunder och partners i tätt samarbete för att hitta nya typer av tjänster. Och vi båda är ju med i ett projekt som kallas Remote Timber, där även andra aktörer som SCA och Skogsforsk är involverade. Och syftet med det projektet är att hitta nya lösningar inom logistikflöden och med fjärrstyrda fordon inom skogsindustrin. Kan du dela med dig lite av din vy på det projektet och framförallt hur du har sett på samverkan i det? Absolut, det här är ju ett jättespännande projekt och vi valde att gå in i Remote Timber-projektet för att det var ett intressant business case. Det handlar enkelt om att optimera logistiken vid timmerterminaler där det idag är kanske ett antal onödiga transporter både in och ut. Så väldigt förenklat för att förklara vad vi ska göra här. Att vi tittar på hur man kan distansstyra hjullastare på en timmerterminal där det finns både in- och utgående lastbilar. Och i princip skulle det kunna betyda att en person sitter på distans och kontrollerar och styr flera av de här terminalerna över videoströmmar då, från en kontrollrigg. Ungefär som att man sitter i en hjullastare-hyttmiljö. Så det vi gör här, vi tänjer alltså på gränserna för en transportverksamhet där det annars är väldigt begränsade öppettider och en lastbil kan tvingas vända. Medan vi nu med det här 5G-uppkopplingen och distansstyrningen så kan man ha öppet kanske 24/7. Och det här är då särskilt lämpligt för sajter med ganska låg beläggning där det inte är ett konstant flöde. Och fördelarna här med den nya setupen, det är ju många, men optimera logistiken då därmed lägre kostnader. Det gynnar ju produktiviteten och det är ju super från ett hållbarhetsperspektiv framförallt och vi minimerar onödiga transporter. Och det är lite samma med det här projektet. Det startades 2019 och det pausades då lite på grund av pandemin här då. Men sen september förra året så är det full fart och vi håller just nu på att förbereda en L180 höglyft, det vill säga en hjullastare för den här fjärrstyrningen. Och det vi har gjort fram till nu är att utveckla själva fjärrstyrningsplattformen och kameralösningar. Så hur ska vi placera kameror på maskinerna och hur ska vi implementera själva plattformen då i själva maskinen. Så det har varit mycket specialanpassningar i mjukvara. Och det som händer faktiskt nu det är att vi ska testa en hjullastare i en realistisk miljö. Förhoppningsvis få själva fjärrstyrningen att funka. Och därefter så kommer vi bygga en lösning på sajt och säkerställa allting kring den när det gäller säkerhet både för utomstående och för operatören då. Och sen i november i år är planen då att vi ska ha en slutgiltig demo på en timmerterminal i Sundsvall där vi faktiskt ska kunna försöka möta en kunds riktiga produktionsbehov. Och här kommer ju 5G in som en riktigt viktig enabler, framförallt när det gäller långdistansfjärrstyrning så är det extra viktigt att hålla nere fördröjningen på lägsta nivå då. Och slutligen angående din fråga om samarbetet, det är ju här vi får en riktig hävstångseffekt på det här arbetet vi gör. För att utan er Telia som partner och uppkoppling på sajt hade det inte varit möjligt. Och SCA står ju då som för en stor del av själva affärsnyttan i det här och hjälper oss utifrån ett kundperspektiv. Och sen har vi Skogforsk då där vi kopplar det hela till skogsindustrin i stort. Så att samarbeten det är A och O för att vi ska kunna accelerera utvecklingar i den takt som det krävs. Stort tack Anne och framförallt stort tack för att du tog dig tid och
delta på Connect to Business och delgav information om Volvo Construction Equipment och hur ni jobbar i er utveckling och vad era kunder efterfrågar. Stort tack! Tack Andreas själv. Tack för att vi fick dela med oss och tack för diskussionen. Jag tror en av de sakerna man verkligen kan ta med sig från det här passet så här långt och det som vi har fått höra från Volvo Construction Equipment, det är att affärspotentialen och nyttan från digitala verktyg aldrig har varit större än nu. Oavsett om man är inom tillverkande industri, inom processindustri eller inom publik sektor, så finns det en otroligt stor potential med hjälp av digitala förmågor att utveckla sin verksamhet. Och som jag sa tidigare så blir konnektiviteten mer och mer central. Behovet av stabil, robust, högpresterande och säker konnektivitet kommer bara bli viktigare och viktigare framåt. Och med det så vill jag skicka 2 frågor till er som har lyssnat in idag. Om ni ser till den trådlösa infrastruktur och trådlösa nätverk ni har idag, vilken tillgänglighet har ni i de näten? Vilken prestanda har ni i de näten? Och hur många oförutsägbara avbrott har ni i de näten idag? Vilken påverkan har det för er verksamhet idag? Och framförallt, kommer det räcka för er verksamhet och den utvecklingen ni är inne på? Men vi förstår också att digital utveckling och digital transformation för att förändra sin verksamhet är inte någonting enkelt. Det är väldigt komplext och kan ta väldigt lång tid. Men vi på Telia tillsammans med Cygate finns här för att vara med och stötta, guida och vägleda er för att ta de steg som ni behöver för att komma till målet som ni har satt upp. Och närmsta kontakt för vidare dialog är ju såklart er kundansvariga från Telia eller Cygate. Så med det vill jag tacka er som har lyssnat in idag, att ni tog er tid och lyssnade på det här passet. Att ni har fått nya insikter, lite nya lärdomar kanske och fått några nya frågor kanske som ni kan diskutera inom er verksamhet eller tillsammans med oss. Så stort tack och ha en fortsatt fin dag!